Jag tycker att man ska låta alla vara med. Alltså om de gör någonting fel någon gång så skulle man vara där och inte skratta och sånt. Alltså det är det jag tycker, att man måste vara bra kompis, kunna stå med dem hela tiden fast de gör någonting fel. Alltså jag tycker att en bra kompis måste vara någon som alltid är där, även fast det händer grejer ibland. Alltså det blir bara så dåligt om alla ska, alltså, om alla ska gå runt och må dåligt. Och man inte vågar berätta det, man måste stå på sig och våga ta upp det, annars kommer det aldrig kunna bli bättre. Mobbning är inte kul.